Jag kan inte vara som en stor enligt han som var där. Och vad gör tanten där? Vad är det gubben bär? Titta på man är där. Mamma var kalla sen som där. Och mamma var i det. Lyft upp mig, jag vill se. Jag kan inte vara som en stor enligt han som var där. Inte bra med samma barn. Och du frågar om tusen av oss. Vad som händer nu att här?